Varvet 2014. De har nu 100 meter kvar till ombildning 2. Ett spår trappelopp. Det här är inget. Ja, det är inte helt lätt naturligtvis, men vi har ju alltid laddat upp så lite grann. Vi kommer att få hemma seger! Solvato! Hejsan på er och varmt välkomna till podcasten Travkött som görs av Åbytravet. Vi snackar ju veckans tävlingar på Åbytravet. Jag heter Kristoffer Jakobsson, vid min sida Sören Englund. Och detta görs i samarbete med Mölndalsposten. Hallå Sören! Hej på dig följet. Nu har jag precis varit på mässan som heter Framtid Mölndal. Det är 1514-åringar som får lite studievägledning om man ska söka för gymnasium. Ja just det, jo det känner man ju till lite grann. Speciellt när min dotter var 14 då, 14-15, så vet jag att vi var på sånt där. Men du då? Nej, det var inte sådana. Man fick ingen vägledning. Vad gjorde du när du var 14? Hur travintresserad var du? Jag hade ju börjat bli ganska travintresserad. Och det var som regel söndagstrav på Axvall. Och det var alltid någon granne som skulle åka. Jag hade ju lite travintresserade runt mig där i Mölltorp. Och åkte med nästan alltid. Så att det var intressant. Och då körde Axvall alltid söndagar Axvall? Ja, nej, i stort sett. Jag tror att det var även då... När jag var 14, det måste ju varit 1963 och 64. Tittar du på trav för en annan månad? Nej, det fanns inget att titta på mer än att åka till det. Och då fick jag ju åka till Axvalla. Men det var mycket fotboll. Vi hade ju juniorlaget där och tränade mycket. Så att, och vi tränade ju även utanför schemalagd träning. Så att det var mycket sånt också. Mm. Nu är Sören 70 fyllda. Ja, det är förfärligt. Ska vi behöva prata om det? Jag är 28. Så att vi, ja, det är lite skillnad. Jag är dubbelt så gammal som de här 1500 barnen som springer runt där inne. Ja, herregud. Och trots att du inte är gammal så är du ju faktiskt det du säger det. Aha. Nej, tragiskt. Tragiskt. Något som inte är tragiskt är att vi tittar på programmet till den 10 april. Första start är 18.27. Robert Bergs snackhäst. Eller snackhäst och snackhäst. Det är vi som snackar upp den. Ja, det, absolut. Det tycker jag man har all rättighet till att göra. Ja, det ska man han heter ju Power i alla fall. Han startar på... Umåker, fredag, såg jag i listorna nu. Ja, det var dubbeltrav där uppe va? Precis. Mm. Jo Malter skriver ledaren att vi har ridsports kickoff. Vi har ju ett flertalet stora ridtävlingar under sommaren på betravet på vår ridbana på innerplan. Dessutom många danska travsportsgeneraler på plats. De har någon slags konferens. Vi kommer köra 4 lopp på Göteborgs galopp den 23 juni. Och vi har en sprillans fräsch hästambulans till inkvarterad på tävlingsdagarna i framtiden. Läckert så! 4 lopp på Göteborgs galopp där. Vi ska köra en V4. Oj. Oh, jösses, det blir riktigt spännande. Det kan bli riktigt spännande. Och där på gräsbana där, ja, jösses. Ja, ja. Upploppet är ju 600 meter långt. Ja, det lär nog inte vara någon som behöver sitta fast i alla fall. Klara för Olympiatravet, Propulsion, Milligan School, Bahia Kesno... Och Day or Night In, dessutom inbjuden blev Cyberlane. Mm. Ja, det börjar på att dra ihop sig nu. Vilken häst vill du se? Ja, Propulsion vill man ju alltid se. Ja, men har du ingen mer schackmatte? Alltså, du menar utav dem som inte är klara? Ja, men säg vilken häst du vill. Vill du se Camp och Bahia? Nej, det vill jag inte. Och det finns ju ingen möjlighet att han kommer, för han ska ju starta i Kungapokalen och siktar. Sen kommer han ju inte att gå ut ur sprintermästaren, utan han siktar ju helt på derbyt. Han matchar den klokt, självklart. Den ska ju inte starta där, men visst kan den starta där. Den får ju inte starta här, men alltså, vi tänker drömmet för det. Nej. Det är fel att matcha på det viset. Men Conrad kommer ju aldrig ens att fundera på det. Så att, nej. Vi vänder blad istället till dagens första lopp, lopp nummer 1. Lopp 1 som är Näs Hästsportsklubbs lopp. Ingen kickar fotboll som han. Ja, just Zlatan. Just. Nej, det är rätt. Du tog den låten? Ja, visst, absolut. Zlatan Nick och jag satt ett i programmet. Ja, det verkar alldeles rätt. Han såg strålande bra ut när han vann där i... Oktober startade för att sen ställas in för vinterträning. Jag har gått ett provlopp på Jägersro runt 18,5. Galopp i första sväng, men visade sen 17 fart i 1800 meter efteråt. Och
så bra ut så att det är rimligtvis lite spel mot ett mål här. Sen har Urberg vi ju... också, Urberg också. Ja, men vi har ju en lille comeback av en kusk som har... jag skulle nästan vilja säga att han har högsta nivå i Sverige. Ja, du menar Johnny Takte självklart. Eller hur? Ja. Ja, du kan inte prata upp någon annan. Nej. Nej, men han är ju alltid väldigt intressant att se. Så det köper jag väl lite. Och det är ju en kusk som inte kör enligt boken jämt, utan får lite feeling. Om man säger. Nej. Så. Men här får han otroligtvis se sig besegrad av Zlatan. Men nej, med Boko, jag kan den lite dåligt. Men... Skitsamma. Kul att John är tillbaka i alla fall. Det är en dimension. I det skriver jag under på. V5 avdelning 1, lopp nummer 2. Bra hästar är jag faktiskt. Ämnen. Ja, men inte så många, men bra. Ja, faktiskt. Jag får väl en liten annan gradering på dem här än vad du har satt. Men det gör ju ingenting. Vi ska ju... Vad har du för gradering då? Ja, jag säger ju att nummer 5 är bästa hästen, Galantis. Är den bra? Ja, det är den. Ja, det ser du med ett vansinnigt eftertryck alltså. 10,6 sista 800 senast. Är det bästa hästen med ett år då? Självklart. Det ser du självklart på. Detta är nästan en kanon. Ja, då är det Johan Lejons bästa häst på 5 år. Ja, sen den där fina hästen. Kalanka. Ja. Dösjön Pixo. Den, ja, just precis. Ja, men det är absolut. Den ser väldigt bra ut. Och speciellt avslutningen i Margareta-loppet. Det var rent grymt bra. Dösjön Pixo har jag mycket att tacka för. Ja, men det har du ju. Jätteroligt att du drar upp den. Jag satt och spelade FIFA hemma i min lägenhet. Då bodde jag ihop med Rickard Hansson som varit med i podden och skrivit för Travronden. Och vi hade pratat om att åka till Örebro med Heiskanens hästar. Men någon av Vejos hästar blev struken. Det blev liksom logistikproblem i alla fall. Så vi hade snackat om gånger att åka dit i alla fall. Jag har nog aldrig varit på Örebro en gång. Oj. I alla fall. Och så spelade vi 75 och så frågade mig efter 3 avdelningar. Skulle du vara med eller? Ja, visst jag. Hur mycket skulle du ha? 54 kronor sedan. Och jag lämnade över 54 kronor. Jag tror Butt Launcher vann 4:e avdelningen. Man, ni hade fint flytt i alla fall. Ja, och jag satt och tittade och spelade tv-spel fortfarande. Satt vid datorn och så sa han efter 5:e. Du, det ser rätt så bra ut. Eller om det var efter 4:e. Ja. Då hade vi spik på Dösa Jönpixo, kommer jag ihåg. Ja, och visst. Local Conch. Ja. Åh, herregud. Den gav 735 000. Ja. Eller något sånt där. Ja, det behöver det är du... min absolut största och enda vinst på trav i hela mitt liv. Inte enda, men... Nej, men jag har satt en V5 som går 12 000 en gång. Det är allt jag har vunnit. Ja. Oj. Så att, men du prioriterar inte att spela varje alla. Omgång. Nej. Ja, nej. Jag kanske har missat Galantis storhet på sikt i alla fall. Men kul för Johan Lejon. Vi vänder blad till V5. Ja, det är i alla fall min första. Men egentligen känner jag lite grann för alla där utom min Lilly. Den tror jag inte kan vinna. Det var ungefär det jag först skulle säga. Ja, ja. V5 avdelning 2, Västkustens hoppryttarföreningslopp. Hiss eller diff? Dis på Photograph nummer 3. Ja, det är nog ganska bra faktiskt. Det lät bra från Robert Berg när han vann i Halmstad. Och att han tävlade på ett bra sätt. Det var ju första starten för Robban. Att det känns lite kul där. Det är bra spår också. Så att, ja, det är nog i alla fall första öst. Det är ju inget märkvärdigt lopp. Nej, men de ska ju börja någonstans. Och de känns lite lovande i alla fall. Legacy H har ju visat upp en fin speed i de där segrarna. Nu kommer det från ett lite lurigt femte spår. Johan Untersteiner istället då för Carl-Johan Jeppsson. Men det ska ju väl vara ungefär samma. Så att, den är med tidigt. Chieftain Takoda har ju bättrat i alla fall stabiliteten hos Marcus Lindgren. För han hade 10 galopper på 12 första starterna. När han var uppe i Romme så flyttade ju han ägaren tydligen till Markaryd där. Och har hamnat hos Marcus Lindgren med sin häst. Det ser bättre ut nu. Så att det är nog 3 AS där. 3, 5, 6. Vi vänder blad till V5 avdelning 3. El Camino de Mange var en liten... någon slags favorit för mig. För jag tyckte han hade så härligt uttryck på banan. Årsdebut senast vinst. Hur ser du på hans säsong så här? Jag tror nog att han blir ganska bra. Jag tycker han har gått framåt rätt ordentligt i sina starter. Jag tycker det är bra hittills. 361 000 på 12 starter. Det kan jag inte ge annat än godkänt för. Men du säger ju män här. Jag hade för mig att jag hade sett Kom Tuff någonstans i något sammanhang. Och jag hade reagerat på honom.
Mm, det var ju här Påby, när en start Påby genom, eller på sina 7 starter. Då vann den i spets, avsluta 11-4 sista 5. Och, ja, jättefint, ja, sista. Jag skulle derbyvinna den. Oj då. Ja, men man får ju dra lite. Ja, men det är därför kommer jag ihåg den. Ja, men den var, jag tror det är en ganska bra häst. Så att man ska inte missa på den i alla fall. Men jag tycker loppet är ganska svårt. Jag tycker Quickwall har varit bra på slutet. Och Scorsone tar jag ju naturligtvis inte bort från mina tänkta hästar i loppet. Går du fortfarande på den? Självklart, jag tycker den är väldigt fin häst. Jag tror den kommer att funka mycket bra framöver här nu. När Wallach har satt sig riktigt, när kastreringen har satt sig riktigt. Ferrari Sisu gillar jag också, så att jag tycker alla nästan har chans där. Vi vänder blå. Orbital Ås känner det. Om jag ska ha någon sista, så säger jag Orbital Ås och sista hästen. De har chans i stort sett alla. V5 avdelning 4, Knutsson Rising Star Cup. Ja, det här är inte så märkvärdigt lopp, men de ska ju lära sig även både kuskar och hästar. Så jag går på samma häst som dig när det gäller vinnartipset, The Real Face. Dante vann ju med den när han körde den där nere i Halmstad. Det kan bli samma här. Det möter ju bättre hästar än så här sist. Ja, det är inte så märkvärdigt lopp, men för mig är det lätt att spela det här loppet på streckspelen. För det kör jag den US och alla emot. Jag funderar varken på det ena eller andra. För jag tar nummer 2, The Real Face, US. Och så kör alla på garderingslappen. Tittar nästan inte på vad de heter. Bra, då vänder vi blad. Spelteknik kallar jag sånt. Ja, jag vet det. Då vänder vi blad till V5 avdelning 5. Det är V86 avdelning 1. Spelteknik kan väl vara att man aldrig ska spika en häst som kommer med ett G i den senaste starten? Det är en viss spelteknik på det, ja. Men man ska inte ha övertro på det. För att då kan ju tränaren också haft lite tid på sig och gjort i ordning hästen. För de har sett att det har varit lite krångel. Så att den kan vara i ett helt annat skick. Ja, men det har ju knappast Loga och gjort med 6 Quite a Quality. Det är en fin hästen där. Du ser ju att han har vunnit från väldigt svåra spår. Mm. Och det är ju bra, det är alltid bra. Det tittar jag mycket noga på. Och då har jag inget negativt att tanke om den här som vinner från svåra svar. Men det är, alltså jag får 2 hästar här. Nummer 3 Yankee Boy och nummer 6 Quite a Quality. Det är ganska klart 2 hästarslopp tycker jag. Sen är det jättesvårt bakom de 2. Som jag ser det. Men jag släpper ju inte Joyride Kane, för den är på lite uppbyggnad igen där. Och mot form, alltså riktigt bra form. Därför att jag säger Yankee Boy är att den är under senhösten och vintern här så har den opererats i framknäna och de har fått väldigt bra utdelning på det. Den känns mycket, mycket bättre. Så att den kommer att göra ett riktigt bra lopp. Så det blir nog, jag kommer nog ha den första när ni läser Göteborgsposten imorgon. 3-6. Kör lite smygreklam för GP också. Ja, det är ju Måndagsposten också, så att de måste jag göra reklam för mig, så att då säger jag ju att ni kan ju läsa mina funderingar i Göteborgsposten. Jag tror ingen har kommit riktigt illa till för att de har läst det. De har nog ofta, speciellt att de har läst det på sikt. När jag kommer till Malmö får jag faktiskt ruskigt mycket beröm när jag går in, bara att jag går innanför entrén där. Jag vet inte varför. Alltså i Malmö stad eller i Jägersro? Självklart Jägersro. Malmö stad. Tänk om de går fram på Lilla torget och säger hallå Sauer nu, jävligt bra, ja, på Tippa Hav. Ja, ja, men när man kommer innanför Jägersro vet du 17 vad det är, för att det är nog lite grann av min hära där på något vis. Så att där är de väldigt, många kommer fram och säger herregud vad roligt att läsa det där. Och speciellt att de har lite bättre kultur där, för att de tänker lite mer på statistisk långsiktighet. Och det är väldigt bra. För mig känns det väldigt bra. Ja. Så du gillar skåningar bättre än göteborgare? Nej, det är ju klart att jag gillar göteborgare och skaraborgare mest. Men om jag måste ta någon tredje så blir det nog neråt Skåne och speciellt Jägersro. Mm. Skånska travspelare går alltså med på statistiken övriga landet. Den rubriken... Kunnande kanske. Ja. Kunnande, ja.
Ja, men det är väl galopp där nere också. Det är kanske därför. Det är mycket siffror i galoppen. Ja, det är det. Men, ja, men det är det jag inte riktigt kommer på. Jag har inte försökt lära mig det heller. Så tänkte jag, att vilken rapppodd vi har idag. Så kommer vi bort i 2 minuters samtal om dansk mentalitet. Eller skånsk mentalitet. V86 avdelning 3, det är dansk hästvarlöpslopp. Ja, just det. Det har du rätt. Säger man så? Ja, det har du väl rätt att säga. Rättighet har vi. Blir det en dansk född här som vinner? Hoppa vet. Nu är jag jättedum här. Vi ska ju inte prata Solvalla. Nej, det har inte gjort. Du har alldeles rätt. Ja, Kolmi vinner är jättebra. Ja, jag har fått 3 A-hästar här. 3 Royal Baby, 4 Kolmi vinner och 11 Tudor Kronos. Så här ska det vara. Det ska vara en häst som kommer från Norge som man inte har koll på. Man ska ha en häst som kan jättemycket sina ljusa stunder. Kolmi vinner. Och sen har vi en Tudor Kronos. Sådana här lopp gillar jag. Jag gillar så lägger man också till någon tysk och italienare och någon dansk. Ja, visst. Det är de A-hästarna, det är ju 3, 4, 11. Jag kan även påannonsera att det blir ett svenskt rekord här om en av de här stona vinner. För det finns inget svenskt rekord. Jo, det finns det. 3 Royal Baby, 4 Kolmi vinner och nummer 6 Pompani Euphoria tävlar ju alltså som utländska ston i den statistiken. Och där är rekordet på 3100 meter autostart för ston, äldre ston, 19,3. Och vinner inte Tudor Kronos och någon av de där stona vinner istället, så lär ju det rekordet sänkas med 3-3,5 sekund, kanske 4 i bästa fall. Det är 3 varv ska man tänka på. Ja, precis. Men det är, jag tror inte någon... Jag ser ingen där utav dem vi har nämnt som ska ha något större problem med det. Men i och med att Tudor Kronos ändå är en hingst så blir det ju min första stilopp. Det är även en vinnartyp. Men alltså, jag säger inte att den slår 3:an och 4:an för de är jättebra. Och jag håller ju lite tummarna för Kolmi vinner. Den vill jag ju gärna ska vinna. Jag gillar ju Hjälpedal, jag gillar hästen. Har vi inte varit inne och vevat på den här Bastian T, nummer 5, några gånger? Nej, den har jag nog inte pratat upp på det viset. Att jag liksom hela tiden tryckt på att den ska vara en vinnare några lopp. Nej, men alltså den är inte dålig och Hjälpedal är ju en fräck kusk. Så den kan vinna, det kan vara en avlägsen B-häst. Jag tycker nummer 2 Inertial, nummer 7 Trovatore och nummer 8 Smedvinkens Kruscher är B-gruppen bakom de här AS3 och AS3. Vi vänder blad till V86 avdelning 5. Här blir man ju liksom inte tårögd, men nästan. När Vejo visar upp Kalaj, han vann P21. Men det var så härlig, lite comebackershulken för Heiskaren. Han sa att han skulle köra 15-2, han kör 15-1. Ja, men du, de fepplade mellan 15-1 och 15-2 bytte hela tiden. Det var nog decimalerna som fick rätta till den tiden. De jävlades med oss. Ja, det gör ju ingenting, men det var ju väldigt, det var ju klockrent analys i alla fall. Hur långt räcker Kalaj? Platschans tror jag. Jag tror Copertino VW med Stefan Söderqvist och Björn Goop tränat är ganska bra och Kennedy är ju vinna eller försvinna, så den är ju minst 50% på den Kennedy. Så 6-1 blir mitt tips i loppet och i stort sett stänger jag det där, men jag... Kiwi Snapper som bara tuggar. Ja, och vi har det här i bakhuvudet. Det är ingen häst som är bättre i backen än Kiwi Snapper och hjälper all sagt. Ja, det är bra. 2-6. Det är bra att ha med sig, ja. Jag kanske släpper den lite grann, för jag säger att 6-1 är bättre. Men alltså, du säger... Du går alltså på Kennedy som första häst när det är vinna eller försvinna. Ja, 3-11 absolut. Alltså, ja, men det är ju 50% i vinstchans. Och du vet ju att då finns det bara 50% kvar, och den ska ju alla de andra dela på. Och Copertino VV tar ju inte alla utav de 50%. Du har ju själv nämnt Kives Snapp. Jag måste ju ändå säga att han har 1% vinstchans. Jag värderar den inte, men jag säger att han har i alla fall vid 1. Och då är du 49, då kan du aldrig få ner mer än 49. Men jag vill ju egentligen säga att
Kennedy, det, han har ju inte vunnit liksom. Det är ju inte en ny going kronos när han travar. Men det har jag väl aldrig överhuvudtaget sagt. Nej, men då ska han ha ändå 50%, så om han bara sköter sig så vinner det, låter. Ja, men det gör det, det gör det. Den ligger, och då har du ändå uppskattat hans kapacitet den någonstans. Ja, den är högre än de andra. Det är inget snack om det. Jag menar, du... Nej, jag synar fan det. Ja, men det har du absolut rätt att göra. För jag säger, den är ju inte mer än 50%. Jag menar, det... Jag tycker det är bra nog. Jag kan förklara varför den blir en given första på det tänket. Ja, ja. Vi vänder blad till V86-7 Executive Caviar storserien, den tredje omgången. Ishlibidish, Nanny McPhee. Ja, absolut. Vilken rolig häst att se på. Det var som vilken en studsboll med driv i sig. Ja, ja. Och sen så la han ju på bakskoben. Det var tydligen bara för att få den lite säkrare. Den blev bättre med det så? Ja, alltså hästen blev mer travar utav det. Så det var jättebra. Det ska ju vara en klar vinnare av loppet. Är det en spik? Ja, det är det. Jag tänker inte så värst mycket längre än så. Den är så pass bra. Go Get Your Bear var väl ändå lite begränsad på Solvalla i tredje ytter där. Och med Staffi är ju kul med första Untersteiner där. Så att den i hans träning, den kommer nog göra ett bra lopp. Darshana väntar vi ju lite grann på. Dallas As dyker upp nu i årsdebut. Ja, det finns lite grann att snacka om, men ändå kommer jag... Fingret hamnar ju på Nanny McPhee, hur jag än tänker. Ja, mycket bra vinstchans. Jag vill se någon form av begränsning när jag tror emot det. Och det tror jag inte jag får se på onsdag. Mm. Jag körde faktiskt jobb med mamma och pappas Jagannath i måndags. Och då sa jag till Vejo att hittar vi bara döden så vinner vi. Det är alltid, man känner sig alltid jäkligt upphåsad när man har just kört det här jobbet. Ja, men det har du så nu får vi se då om Ingves gör det. Ja, Ingves är ju... Och så skruvar vi in klockan på 7,... En av dem bättre. 7,225 per 100 meter stolpe någonstans. Ja, men då landar han ju på 12,5. Ja, då har han ju vunnit det loppet lätt. För det kan ju inte när ni med kväven. Den troligtvis vinner detta på 13. Det kan nog inte Jägarnas heller. 13,7. Hon känner stark i alla fall. Hästen. Ja, ja, det var bra besked. Rätt bra besked. I ordning. Bra besked. Du, Englund. Ja. Vi har gått igenom samtliga 9 lopp. Ja, det var det. Då är vi framme vid sammanfattningen. Hur känner du spontant kring den här omgången, Sören? Jag tycker att jag känner en del roliga spel. Jag hoppas att jag får med mig lite lagom odds också. Blir det jackpotpengarna i din ficka, eller vad tror du, om du får spekulera lite vad det är för utdelning? Nej, det funderar jag inte på överhuvudtaget. Jag vill ju ha dem, men om jag kommer på något riktigt lurigt. Men det är klart jag inte kan tro att jag vinner några jackpotpengar. Känner du dig i form som spelare? Är du en sån där som tänker i de banorna? Försöker inte tänka på det, utan hela tiden försöka göra en bra analys av loppet. Och försöka komma på någonting som kan göra att jag verkligen tror på en häst när jag ska spela den. Ja. Mm. Ungefär så. Det är en bra analys, det kan jag nog stå för. Men sen nu spelformen är, det blir något helt annat. Sen ska det ju omsättas till ett bra system också. Förra veckan så hade vi bland annat McDragan som säker, Majestic Wine. De förlorade bägge två utan att vara dåliga. Absolut var de inte dåliga. Oxcotch Brodde framförallt satt ju som en smäck. Den satt som en smäck. Mm. Kul tycker jag att Liv i Namnam. Det får vi applådera. Det var riktigt bra. Bo körde faktiskt fint där. Han förivrade sig inte. Var ju faktiskt sist när han var utan det 350 kvar cirka. Mm. Och bara blåste förbi dem. Formslår klass, eller en klass är inte allt klass över alla förutsättningar. Men en klasshäst måste ha form för att vinna. Det kan och det man hade med. Inte Promo Camp när han mötte Stadmanfin. Nej, det är klart han inte hade. Han hade ju inte toppform i alla fall. Nej. Men Stadmanfin behöver ju inte skämmas för sig när han är så strålande. Det var alltså förra veckans tankar och funderingar. Nu, Sören, dagens tredje bästa spel, var hittar vi det? Jag har svårt att värdera oddset på Galantis. Jag tror ju han blir favorit, ärligt talat.
Men när loppet går tror han är spelfavorit på vinnarspelet. Men jag säger ändå att det är ju starkt om jag bommar den på fyra häst och i ett sexhästfält. Ja, vi sitter bredvid varandra just nu och jag har väldigt stor tro på den hästen. Jag klockar 10,6800 och den går för fullt 300 kvar, ungefär som Liv i Namnam. Det var den spurten över det. Jag satt mycket stora... Men kusken nickade inte upp till ägarna så han kunde gå och hämta ut. För det gjorde ju Falsig, enligt Falsig själv. Att han nickade upp till läktaren så att nu kan det gå till totoluckan. Falsig har ju sitt eget sätt, men han är ju mycket käck kille. Så att jag köper det helt och hållet och applåderar när han vinner. Dagens näst bästa spel, ett mycket bra spel. Var hittar vi det? Jag känner ju mycket också för den där Yankee Boy där. Och jag, Stefan P. Pettersson igen. Det är bara lite grann för att det är Stefan P. Pettersson igen. Och han har så mycket bra snack nu om den när den är opererad i framknäna. Och intrycket på Kalmar var ju strålande. När han gick fram 9.50 kvar och tryckte sig till spets och sen bara åkte undan i en snabb avslutning. Ja, och då var 12.02 och det såg ut att finnas en hel del kvar i den. Och nu fick han ett mycket bra läge och troligtvis ännu bättre i form. Så att det blir min första häst. Och det är likadant. Jag vet inte riktigt var det hamnar i åtsatt. Jag kan inte säga att han kommer att vara favorit. Det tror jag ju att han är Galantis kommer att vara. Men Yankee Boy kanske ger 4, kanske 5 gånger. Och det är jag nöjd med. Dagens näst bästa spel. Eller dagens bästa spel. Ett mycket bra spel. Var hittar vi det? Ja, men det är ju den där Nanny McPhee, den tror jag ju bara vinner. Även om du varnar för Jägaren Ashi, men då finns ju ett annat spel att ta. Även om Nanny McPhee vinner så kan man ju vinna på Jägaren Ashi på en tvilling. 4-6, vad säger du om det? Ja, nej, det skulle jag inte säga att vi ska göra. Ja, men på en tvilling behöver man inte vara bergsäker, man kan chansa lite också. Du kanske har den 15 gånger hämta här. Det är ju mest roligt att hon är helt iskall och jag än en gång förstår hur svårt det är att träna travet. Så enkelt det är att tro att man kan någonting. Ja, oj då, oj då. Ja. Det är det mest roliga. Och sen är det en annan bra spelregel. Om man tar 4:an och 6:an, då blir det ett hål för 5:an. Ta 4, 5, 6 och så sätt att den Nanny McPhee måste gå in som 1 eller 2. Då tar den som US på tvillingsspelet. Då får du 2 kombinationer bara här. Spela en 100-lapp på båda så kanske du tjänar ganska mycket pengar på onsdag. Ser jag, det var dagens bästa spel det där. Tack för att ni har lyssnat på det 64:e avsnittet av podcasten. 64, vet du vad det är? V64. 8 gånger 8, det är en kvadrat. Det är sånt som kallas matematik.